inget som alla cool kids har. Men vad heter det? Det är en Fidget spinner. Wow. Jag måste kissa. Men nu ska jag hämta min egen fidget spinner. Nu jag har kissat färdigt. Men hitta inte min fidget spinner! Men där ligger ju en! Och där ligger Billy. Jag tror han är död. Jag tror han fick ortoskleros i vänstra lungblåsan. Jag måste kissa igen. Det är de ryska mördarrobotarna. Någon kommer att Doda! Ruski, tsuka, ble! Åh nej! Jag heter Pelle Blomberg och i år är det 2020 den 4 mars och min kompis Svante Linusson blev just dödad av ryska mördarrobotar som kommit hit för att störta den svenska staten och i sin tur världskapitalismen. Det är bäst att jag springer för att rädda mitt liv så att jag kan leva och spinna fidget spinners för resten av mitt liv och leva lycklig alla mina dagar. Korsning. Det är jag som är Bengt Anders Ilmar Thornberg. Född 1959 i Halmstad. Chef och generaldirektör för Säkerhetspolisen. Och här har du din rapport över Rysslands robotinvasionsplan. Stefan Löfven, Sveriges statsminister. Jag är Stefan Löfven och jag är Sveriges statsminister. Och det här är bara schabbel. Men Stefan Löfven, Sveriges statsminister, då får jag förklara det för dig. Ryska mördarrobotar har kommit till svensk mark och mördat Pelle Blombergs kompis Svante Linusson för att störta den svenska staten och i sin tur världskapitalismen. Han behövde springa och vi, Stefan Löfven, ska jag säga dig, vi måste göra något. Allt det här låter ju rimligt. Vad tycker du, Gustav Fridolin? Jag heter Gustav Fridolin och jag tycker om den utbildning och den miljön. Ja, det låter ju väldigt bra, Gurra. Men vad tycker du vi ska göra åt den ryska mördarrobotsinvasionen? Jag tycker att det är en invasion på den svenska utbildningen. PISA-undersökningarna har visat att svenska ungdomar är dåliga på läsförståelse och matematik. Eller som min farmor brukar säga, drožni bosti, da stroni flotat. Det där är lite som ryska, Gustav Fridolin, Sveriges utbildningsminister och Miljöpartiets språkrör. Plangs. Eller som min farfar brukar säga. Säkerhetspolisen arbetar med att avslöja brott mot rikets säkerhet, bekämpa terrorism och skydda den centrala statsledningen. Det gör vi för att skydda det demokratiska systemet, med medborgarnas fri- och rättigheter, samt den nationella säkerheten. Klassisk Gurra. Ska vi ta en ekologisk kravmärkt, bra miljöval, svanenmärkt, ekolabel, MSC-märkt, vegetarisk, vegansk, glutenfri, laktosfri kaffe? Min fidget spinner!
Gott kaffe, Gurra. Gott för smaklökarna och för samvetet. Jo, det är så jag alltid har velat säga till dig, Gurra. Du har väldigt underbara ögon. Jag vill verkligen veta, vem är du? På insidan? Åh nej, Gustaf Fridolin, Sveriges utbildningsminister och Miljöpartiets språkrör. Vad själva verket är Gustaf Fridolin, Sveriges utbildningsminister och Miljöpartiets språkrör? Utan vad har i själva verket lönnmördarroboten Vrosjny som är av Rysslands president Vladimir Putin för att döda mig, Sveriges statsminister och ledare av socialdemokratiska partier. Åh nej! Åh nej! Det är den 4 mars 2020 och ryska mördarrobotar har just mördat min vän Svante Linusson för att störta den svenska staten och i sin tur världskapitalismen. Och nu har just den ryska mördarroboten Vrosjny kommit in i den svenska staten för att störta den svenska staten genom att mörda Stefan Löfven för att i sin tur, som sagt, störta den svenska staten och störta världskapitalismen. Och det visade sig ju som sagt, eller inte som sagt, jag sa det inte, men i alla fall att Sveriges utbildningsminister och Miljöpartiets språkrör Gustaf Fridolin inte var Gustaf Fridolin, utan han var den ryska mördarroboten Vrosjny som kommit hit för att mörda Sveriges statsminister och Socialdemokraternas partiledare Stefan Löfven för att störta den svenska staten och i sin tur störta världskapitalismen. Nu ska du dö, Vrosjny, rysk lönnmördarrobot. Det blir en jättebra utbildning.